Många andra från andra länder väntar på fred på jorden. Men vad gör man när kriget bara är full gång hela tiden? Men våran familj i Bogotá var hade det svårt. Vi kunde knappt komma ut och leka, för vi var tvungna att fly så att vi inte skulle bli döda av ett skott. Och vad hände utanför vårt hus? Men det var bara vi